Vad tycker du om parodin på din låt? Hej, jag heter Alice. Jag undrar när du börjar sjunga. Jag heter Liv och jag undrar vad din favoritlåt är. Vad är din favoritfrukost? Hej Isa. Vi undrar hur det var att vara med i Melodifestivalen. Hej Isa, vilket är din favoritdjur? Hej, jag heter Amanda och jag undrar hur har du tid att vara hemma med din familj och vänner? Hej Drida, jag undrar hur gammal var du när du fick intresse för musik? Hej, jag heter Josefin och min fråga är, har du något syskon egentligen? Hej Isa, vad tycker du är mest spänt när du ska gå upp på scen? Hej Isa, jag undrar, vem är din bästa vän? Vad är din favoritfärg? Vad är det pinsammaste du har gjort? Hej Isa! Vilken är din favoritlåt? Hej Isa, jag undrar om du mest älskar att vara blondin eller brunett? Jag vill att du ska vinna! Hej Isa, när började du sjunga? Hej Isa, jag heter Zelda och jag är 9 år. Och jag undrar om du kan ta reda på vad världens bästa hockeyspelare heter 2016. Vad gör du om du vinner hela Melodifestivalen? Vad är det absolut bästa du vet i hela universum? Hej Isa, jag undrar vilka länder du har varit i. Hej Isa, jag undrar varför du ville bli artist. Vad har du gjort för pinsammaste framför en människa? Hej Isa, jag heter Linnea. Jag undrar om du gillar bananer. Hej Isa, jag heter Filippa och jag undrar om du älskar enhörningar, för det gör jag. Och vi älskar dig Isa. Love you. Om du fick ta med dig en av dina konkurrenter i årets Melodifestival, vem skulle du ta med dig till en öde och varför? Är det svårt att sjunga och dansa samtidigt? Vi undrar hur många låtar du har gjort. Vi undrar vilka skor du ska ha på dig. Hur många år var du när du började sjunga? Hej Isa, jag undrar vilket favoritämne du hade i skolan. Hej Isa, jag undrar hur många år du är. Hej Isa, jag undrar varför du färgade ditt hår. Hej Isa, jag heter Simon och vill fråga dig vilken din pinsammaste dag är. Hej Isa, jag undrar hur du kunde byta hårfärg, alltså helt. Hel hårfärg borta. Hej Isa, jag heter Emma. Jag undrar vad det pinsammaste du har gjort på scenen är. Vad är din favorit? Hej Isa, varför färgade du ditt hår? Hej Isa, är det sant att du känner familjen Vabon? Hej, vem kramade du senast? Är du nervös när du ska gå upp och dansa? Hej, jag heter Maja. Vad är din favoritsport? Varför vickar du på rumpan så mycket? Vad betyder det för dig att sjunga? Hej Isa! Vi har en fråga. Vem är din idol?